Hej och välkommen till dagens Vikingakockskola. Idag så ska vi baka bröd. Och bröd, det var någonting som var lyx på vikingatiden. För man tog sig inte tid riktigt att göra mjöl så att man kunde äta bröd varje morgon. Så idag ska vi göra bröd på mjöl, men även gula ärtor. Och jag har förberett lite grann här vad vi behöver. Till att börja med så använder vi kornmjöl och gula ärtor. Och de här gula ärtorna, de ska gärna ha stått i vatten minst 12 timmar som de har gjort här. Och då kan ni ju se skillnaden. För att kunna baka det här brödet så behöver vi förädla de gula ärtorna till en puré. För att kunna göra en puré så behöver vi nu koka ärtorna. Och det gör att vi låter dem nu ligga här rätt länge tills de blir alldeles mjuka och goda så att det går att mosa dem med en sked. Ta och börja med att häll av spadet ifrån själva ärtorna. Oj, så du har lite grann. Och sen så tar du ärtorna och stoppar i en annan behållare. De här ärtorna ska vi nu mosa så att det blir en riktig puré. Och då kan det vara bra att använda just ärtspadet som man redan har haft. För att få det att bli lite grann som mos helt enkelt. Så där. Idag så skulle man ju använda stavmixer eller något liknande. Men det fanns ju inte på vikingatiden. Utan då fick man mosa allting med en sked till exempel. Om man ska mosa purén på det här viset så kan man hålla på ganska länge. Men så här ska det se ut. Nu när vi har vår puré så är det dags att göra själva brödet. Och då så har vi 6 deciliter grovt kornmjöl, 2 deciliter vatten och sen så har vi vår 1 deciliter med puré. Men nu är det så konstigt att man bara ska använda 1/2 deciliter. Och troligtvis är det så här att man visste ju inte exakt hur mycket det blev. Så på den här tiden så höftade man nog lite mer. Men idag så ska vi alltså använda hälften. Så jag har ner hälften i tråget. De här trågen är väldigt bra å andra sidan. För att på vikingatiden så hade man ju inte jäst. Utan man lät bakterierna växa kvar och svamparna. Vilket gjorde att man fick en naturlig bakteriekultur för att göra just bröd. Så då, kom ihåg, innan ni gör det här, tvätta händerna och sen så kör ni ner purén i mjölet ordentligt. Och på vikingatiden fanns det ju givetvis inga maskiner utan man fick göra allt för hand eller med hjälp utav skeden, sleven. Nu har vi fördelat själva purén fint här i en del utav mjölet. Så då kan man ha i lite vatten åt gången. Och sen så har man i lite mjöl. Allt eftersom. När ni bakar brödet hemma nu så kanske ni har tänkt på att vi inte har något salt i. Vill ni så får ni jättegärna ha i salt. Men på vikingatiden så använde man inte så mycket salt. För det var väldigt, väldigt sällsynt. För att göra 1 tunna salt så behövde man 100 tunnor tång. Som saltet hade samlat sig från havet. Så salt var väldigt ovanligt. Men på medeltiden däremot, då blev det nästan så att man skulle ha salt i allt. Man lagade gärna mat med mycket salt och hade salt även för att förvara sin mat.
Så, nu har vi gjort våran deg. Och från den så tar vi och gör 8 stycken ungefär jämnt stora bullar. Och då kan man börja med att göra dem runda. Men på vikingatiden så använde man ju inte ugn som vi gör idag, utan man stekte ofta brödet eller la det på varma stenar. Så därför så funkar det inte riktigt bra med runt bröd. Så för att göra brödet bättre så gjorde man det gärna platt. Så platta gärna ut. Och ni hemma, ni har ju kanske en kavel ni kan använda för att få det jämnt. Men annars får man tumma ut det på det här viset. Som sagt, man kan tumma ut den. Ett annat alternativ är att man lägger den mot skärbrädan. Och sen så trycker man med handflatan så här. Då får man också rätt jämnt och fint bröd. Och här är det upp till er hur tjockt ni vill ha det. Men tänk på att det ska stekas. Och det kommer inte att jäsa. Och därför så är relativt tunt bra ändå. Så. Då var brödet klart och nu är det dags att steka det. Och då har jag en panna här som inte har någon fett i sig. Utan istället så har vi lagt i lite mjöl. Och nu är det bara att vänta och se. Ja, det är ju lite svårt att veta hur lång tid det tar när man kör över öppen eld. Det beror ju på hur mycket glöd man har. Men jag rekommenderar varmt att man ser till att man har en bra glöd i grunden. Så att det inte bara är lågor. Nu ser det ut som att det händer något. Ska vi titta? Ja, den är ju inte riktigt klar än så vi stoppar in den ett tag till. Och tittar ni på brödet nu så ser ni ju att en del är ljusare och en del är mörkare. Och det här mörkare det är där det är fuktiga partier. Så man kan försöka få det mörka att försvinna, för då är brödet genomlagat. Men ha det inte för länge så att det bränns. Om vi känner på själva brödet så känner vi att det är rätt klart. Och givetvis så kan färg och form variera beroende på var man lagar någonstans och hur stort man gör. Men det här, det kommer bli riktigt gott med lite smör på. Nu är det bara resten av bröden kvar. Men jag hoppas att ni har haft en trevlig stund med oss här idag. Och trevlig spis!